Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska jag samtala med min gäst om de marxistiska idéerna, hur de har påverkat Sverige. Genom 68-rörelsen får marxismen ett nytt bränsle och sprids via universitetsstudenterna till övriga samhället. Den kulturrevolutionära synen som 68-rörelsens aktivister tar med sig till olika samhällsbärande institutioner kommer att påverka den allmänna debatten kring områden som familj, kyrka, näringsliv, media och kultur. Frågan jag ställer till vår gäst är om vi från 68 och framåt får marxistiska glasögon som färgar vår syn på dessa områden. Dagens gäst är Torbjörn Aronsson som är filosofiedoktor i statsvetenskap och professor i kyrkohistoria. Välkommen till att lyssna på vårt samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Torbjörn Aronsson. Stort tack för möjligheten att komma hit. Idag ska vi tala om en fråga som jag är väldigt nyfiken på. Och det är hur marxistiska tankar har påverkat Sverige. Ja. Vi har ju haft en socialdemokrati som har präglat mycket av 1900-talet. Det finns ju liksom en bottenplatta av marxism där förstås, eftersom de är socialister. Ja. Ja. Men det sker ju någonting under 68-rörelsen där marxismen förnyas. Ja, exakt. Ja. Så att i socialdemokratin så förlorade marxismen i aktualitet när socialdemokraterna fick regeringsställning. Och sen har det funnits enskilda grupper. Varför grupper. Utopiskt för dem då? Eller? Ja, exakt. Och också gav ingen vägledning hur man skulle faktiskt förvalta makten när man fick den. Därför att marxismen går ju ut på att kapitalismen, marknadsekonomin ska kollapsa så småningom. Och frågan är, vad gör man fram tills kollapsen sker? Och då så blev ju svaret för socialdemokrater som verkar i en parlamentarisk demokrati att använda statsmakten helt enkelt för att flytta fram positionerna för socialistiska idéer då. Mm. Och använda statsmakten för att främja ett samhälle präglat av socialistiska för våra idéer. För våra tittare skull, ja. Hur skulle du vilja skilja på socialism och marxism? Ja. Marxism, I praktiken så marxismen har sina rötter i Karl Marx idéer som var en slags analys dels av hur samhället fungerar och sen för det andra då en prediktion om hur samhället i det långa loppet kommer att utvecklas och förändras. Så att han var politiskt aktiv, men det var inte det politiska som egentligen var det centrala. Han verkade innan demokratins genombrott också för övrigt. Utan han analyserade samhället och menade att han kunde förutsäga att kapitalismen eller marknadsekonomin skulle bryta samman. Att den skulle leda till ökad fattigdom och ökad ojämlikhet som sen skulle leda fram till våldsamhet och revolution. Kan tala om materialistisk historiesyn där, ja, exakt, historien har sex olika faser som då följer på varandra, ja, naturligt. Och det är materiella faktorer som spelar roll för historiens, ja, utveckling och situationstecken. Och olika sociala klasser står i motsatsställning till varandra beroende på vilken roll de har i relation till ägande av produktionsmedlen. Så att det är de som äger kan man säga. Det är de som bestämmer. De som inte äger har ingen makt. Mm. Men hans tankar lägger ju, ja, grunden för socialismen i mångt och mycket. Det fanns ju socialism innan Karl Marx, ja, också. Men han är den stora ideologen. Så vad är då skillnaden mot socialister? Ja, man kan säga som är socialdemokrater. Ja, skillnaden är framförallt synen på demokratin. Mm. Att det fanns socialister före Karl Marx. Och när Karl Marx idéer inte slog igenom och arbetarrörelsen var organiserad, man hade fackföreningar och så vidare. Och man såg att om vi är många så kan vi påverka de faktiska levnadsvillkoren genom politiskt handlande och genom fackligt handlande. Så bestämde man sig att använda den möjligheten istället för att vänta på kapitalismens sammanbrott. Så att då så börjar man dels förhandla med arbetsgivare istället för att bara göra uppror i största allmänhet. Man hjälper Marx idéer på traven då? Ja, exakt. Och man kan säga också att man insåg att det fanns väldigt mycket utopi i det och att Marx inte heller hade i sina ursprungliga idéer förutsett de möjligheter som demokratin och det parlamentariska styrelseskicket gav. Man kan säga att under sin senare liv så fanns det öppningar hos Marx för att
man via parlamentarisk demokrati faktiskt kan göra positiva förändringar. Men sen har vi då marxism-leninismen som växer fram där Vladimir Lenin och den ryska socialdemokratin radikaliserar Marx idéer i en starkt revolutionär riktning och genomför revolution i Ryssland. Tysk socialdemokrati och svensk efter den går den andra vägen istället, att man inriktar sig på att använda parlamentarisk demokrati för att skapa bättre levnadsvillkor och levnadsvillkor för arbetarklassen. Så Marx kommer inte betyda lika mycket för Socialdemokraterna längre? Nej, precis. Man kan säga så här att för en del socialdemokrater under 1900-talet, liksom för samhällsvetare fortfarande idag och personer som försöker analysera samhällsutvecklingen, så kan man erbjuda Marx filosofi och hans analys ett redskap för att göra det. Alltså, sociala klasser kan finnas i ett samhälle och finns oftast, och motsättningar mellan dem kan också ge uppslag till och förståelse för hur samhället kan utvecklas. Så att som en slags samhällsvetenskaplig teoribildning så kan Marx idéer vara aktuella i olika tider. Men den här revolutionära potentialen då och revolutionära inriktningen som Marx hade, den övergavs av Socialdemokraterna. Men den återupplevades under 1960-talet och det kom nya varianter av den. Precis, jag tänkte komma till det. Att vi har ju en förnyelse av marxismen. En stark då, förnyelse, absolut. Som kommer via studentrörelsen, 68-rörelsen. Precis. Och får ett väldigt stort inflytande i Sverige. Hur kommer sig att 68-rörelsen får ett sådant inflytande i Sverige? Precis. Vilka är som öppnar dörrarna för det? Man kan skilja på två saker här. Den ena är idéerna som kännetecknar den här rörelsen. Det andra är orsakerna till att idéerna fick genomslag. Och i tredje skulle man kunna säga då, de unga, de rörelser av unga människor som tog upp idéerna och sen satsade på att försöka genomföra dem då. Så att alla de här tre sakerna är intressanta att titta på då. För att 60-talet är ett årtionde av stora kulturella förändringar och politiska förändringar också. Och då finns det ett inflytande från Maos Kina. Där sker en förändring av den marxistiska ideologin i revolutionär riktning. Det kommer också nya typer av marxistisk filosofi där man vill förena då Marx syn på klassamhällets förändring och sociala motsättningar roll för historisk utveckling med intresse för kulturfrågor som vi har varit inne på här. Kulturmarxismen. Ja, exakt. Herbert Marcus framförallt som såg på förändringar han menade att kapitalismen skapar en människa som är dystopisk, som inte har varken någon framtid eller någon mening. En endimensionell människa. Och då skulle man få mening om man uppammade sexuell frigörelse, gav utrymme för minoriteter av olika slag att få ett större utrymme i samhället. Han kombinerar ju Marx och Freud precis på ett sätt som ganska vulgärt nästan. Ja, precis. Och han var inte heller så antidemokratisk som den tidigare marxistiska traditionen. Så marxismen har ju alltid kritiserat demokratin, det glömmer man bort. Och den här demokratikritiken, den upplevdes också på 60- och 70-talet. Både här i Sverige och i andra delar av världen. Men jag tänkte vi ska gå in på dels de bärande idéerna då, som du redan har nämnt delvis då. I 68-rörelsen, förnyelsen av marxismen via 68-rörelsen och studentrevolten. Ja. Innan vi går in på det och vidare så tänker jag att fick det här sådant genomslag just för att det var bland studenter, alltså kommande makthavare, kommande influenser, alltså folk som var på universiteten, var några år bort ifrån att bli färdiga med sin utbildning och som sen skulle inta massor med nya positioner som snabbt då kunde börja implementera inom kultur, inom myndighet. Precis, så att det finns flera faktorer. Den ena är att det här var babyboom-generationen. Det var generationen som växte upp efter andra världskriget, som hade fått en trygg och bekymmerslös uppväxt i stort sett. Och som hade
inte behövt kämpa för brödfödan så att säga, börja jobba väldigt tidigt, utan det fanns goda möjligheter att utbilda sig, att göra karriär. Och slut på 60-talet så öppnas också högskolor och universitet för alla i princip. Det blir, man förändrar det svenska utbildningssystemet, och man gjorde likadant i USA. Man skapar större möjligheter för personer med en grundläggande behörighet och en vanlig socialekonomisk bakgrund att studera vid universitet och högskola och skaffa sig en högskoleutbildning. Så att vi har en explosion av, vi får en större mängd av människor som utbildar sig i slutet på 60-talet. Själv akademisering då? Ja, och en utbildningsexplosion. Ja. Så att det här gör ju att det är väldigt många som det här handlar om som då fyller utbildningsplatser. Och det är en positiv ekonomisk utveckling, så det finns karriärmöjligheter. Och är här samtidigt också det en tid av en ungdomsrevolt på ja, det. Exakt. Där ungdomar gör revolt mot sina föräldrar. Ja. För det är inte, det är väl inte egentligen så mycket arbeta barn som en del av sektorer, som egentligen kanske lite mer lägre medelklassbarn kanske, eller? Jag tror det är allihopa. Så ja. Att det finns ju många exempel på arbetarklassbarn som gjorde klassresa. Ja. Och som blev akademiker och som sen använde sig av detta. Och som, så då hade de naturligt ett vänsterperspektiv redan? Ja, jag tror att de flesta fick ett nytt perspektiv med de här nya idéerna som kom. Så att även om man kom från en socialdemokratisk bakgrund så representerar de här idéerna som kom genom Herbert Marcuse, men också många andra och kulturuttryck som kom. Något helt annat än när man växte upp med den ganska gråa socialdemokrati. Där det var fackföreningsrörelser och det var första majtåg och socialdemokratiska representanter i riksdagen som skötte politiken. Här fanns det en fanns ny kultur helt enkelt, nya idéer och nya möjligheter. Mm. Så att allt det här på något vis spelar roll. Och så var det en internationell utveckling också där man tolkade utvecklingen. Det var lätt att tolka i marxistiska termer. Avkolonialiseringen gjorde att många nya nationer kom till. Man började omvärdera Europas koloniala och imperiella förflutna och kritisera det. Va? Det finns ju självrannsakan då i Europa i och med att man ger upp sina... En våg av att ge upp sina kolonier under 50-60-talet framför allt. Exakt. Och så kommer då samtidigt Mao Zedong som då gör revolution 49 och blir någon sorts ansikte utåt för kommunismen. Tillsammans med Che Guevaras revolutioner borta i Kuba, Fidel Castro. Precis, exakt. Så det ser ut som att socialism och kommunism är på frammarsch till framtiden. Och att de har rätten på sin sida. Inte minst Vietnamkriget och skapade en ny bild av USA. Där man börjar ifrågasätta USA. Från att ha varit väldigt amerikavänlig så får vi en generation som dels inspirerade amerikansk vänster och också börjar kritisera USAs roll i världen. Mm. Så att det är liksom en radikal ombildning, omvändning, och där passar den här nya typen av marxism in då. Och den sprids på universiteten, det bildas rörelser, partier och så vidare. Och väldigt många anammar idéerna och vill omsätta dem i praktiken i yrkeslivet. Mm. Och om du skulle då ge då ett par uttryck för de här nymarxistiska idéerna. Vad är det då som man liksom vill genomföra här i Sverige? Man kan säga att man för vidare den här marxistiska synen på ekonomi och samhälle. Att det är klassmotsättningar som styr allting ytterst sett. Och att kulturen är bestämd av marknadsekonomi, kapitalism, borgerlighet. Och att den därför är falsk. Den måste genomskådas och avförtrollas. Man måste visa dess rätta ansikte så att säga, att det bara är ett uttryck för klassintresse. Och man får på något vis det blir en ny iver att använda sig av de marxistiska idéerna för att riva ner, kritisera i det här allmänna, ska vi säga, den här revolten och allmänna förnyelsen som sker, så kan man säga så passar marxismen bra in. Man kan använda det för att peka på svagheter i det bestående samhället, både i politik och kultur. Så det var en allmän då, en rebellisk anda. Precis. Ungdomsgenerationen gör revolt mot, mot sina föräldrar. Precis. Det uttrycks liksom i hur man klär sig, i en sexuell revolution. Precis. Man
allmän ungdomsrevolt så passar det här in då att revoltera mot hela samhället i sig också. Exakt, så att de idéerna de placerat i sammanhang så börjar man använda idéerna för att analysera samhället och man börjar då också skildra det när man får positioner. Väldigt många av de som var beskälade av nyvänsterns idéer vid akademin och högskolorna, de ser på sig själva som aktivister. Att man vill forma ett nytt samhälle, man vill bygga på de här idéerna i olika typer av yrkesliv. Som förskollärare, lärare, journalist och andra opinionsbildande yrken framförallt. Så man är inte en tjänsteman som har en uppgift som ska utföra någonting utan man får sig en position och i det ska man vara världsförbättrad, att förbättra världen. Ja, exakt, så att man tar med sig de här idéerna på ett personligt plan då och man ser på de här karriärmöjligheterna som man erbjuds som ett sätt också att föra ut och driva marxistiska idéer på inflytande för dem genom den typen av yrken som man då har utbildat sig för. Det här sker för 50 år sedan. Ja. Jag kan tycka att jag ser ekot av det, eller rörelseenergin av det, idag 2023. Ja. Skulle du hålla med mig i det om jag säger så? Ja, jag tycker det. Alltså det jag har frapperats över det många gånger, att man kan... Man kan se att det är vissa marxistiska grundinställningar som präglar nyhetsrapportering, analyser, samtal på olika områden i Sverige, i offentligheten. Mm. Att det här kan påverka utbildning, det kan påverka media, påverka kultur och kyrka. Vissa fundamentala marxistiska utgångspunkter. En del av det här måste ju liksom ha dött bort längs tiden och en del lever kvar idag. Vad skulle du säga har dött bort längs tiden då som satte igång av revolutionära tankar och att förändra vårt samhälle då på 60-70-talet som visade det fungerar inte, det borta. Och vad skulle du säga är kvar idag och har inte förändrats, till och med förstärkts? Bra fråga. Jag tror att den glorifiering av kommunistiska regimer som var väldigt vanlig på 1970- och 80-talen, den dog. Pol Pot i Kambodja, Mao Zedong i Kina. Och kommunismens hela avveckling och glädjen över att demokratin hade vunnit. Alltså det innebar att kommunismen som lösning på samhällsproblem var över i princip. Alltså den hade inget att erbjuda befolkningarna, kastade av den som ett ok då. Va? De som hade trott på kommunismen hade haft fel, kan man säga. Så man hade inga länder man såg upp som något föredöme längre? Nej, att vi ska bli liknande. Man kan säga att man ville kanske fortsätta se upp till Kuba och några länder till, men de kommunistiska regimer som man försökte glorifiera, de visade sitt rätta ansikte efterhand då. Det gällde både Kina och det gällde Kuba, också även Vietnam. Så att en omvärdering skedde också av de här tredje världen länderna som man glorifierar. Så man kan säga att, det har dött bort. Ja, i princip. Alltså, ja. Det där kan man diskutera och titta på. Så där. Men det mesta av det tror jag har försvagats och försvunnit. Även om det kan finnas kvar i enskilda grupper kanske. Men det är liksom någonting som man kan studera också. Bilden av Kuba under 50 år i Sverige. Det tycker jag skulle vara intressant att läsa en avhandling om. Har den förändrats eller ej? Va? Ja, men vi hör ju alla om Kuba idag, så du tror att det har förändrats och Castro är död och så. Men är det några fler frågor när vi går in på det som finns kvar? Jag tror också att någon fanns... som skulle identifiera vad är de här marxistiska glasögonen som har präglat Sverige? Den fientligheten som har funnits mot företagande i allmänhet och marknadsekonomi har försvagats. Mm. Så att vänsterparti och kommunistiska representanter talar inte om sig själva längre som kommunister. Och även om man ifrågasätter marknadsekonomi och kapitalism så gör man det i mer kamouflerade ordalag skulle jag säga än vad man gjorde tidigare. Just det. För på den tiden av 70-talet, jag pratade med en företagare. Så att, alltså jag känner mig som en skurk om jag var småföretagare. Jag känner mig jagad. Till och med polisen tittar snett på mig. Exakt. En företagare till mig. Att det fanns en väldigt, väldigt skeptisk och misstänksam syn på småföretagare. Men den är ju borta idag. Ja, den har försvagats undan för undan. Så det är liksom en del av den här liberala
strömkantringen eller liberala paradigmskiftet kan man säga under 90-tal och 2000-tal. Att marknadsekonomi och företagande har fått en mycket starkare ställning i samhällsdebatt och samtal och offentlighet. Och man uppmuntrar till småföretagande. Ja, i högre utsträckning. Ja. Tror det påverkar även utbildningen. Så vi har haft flera borgerliga regeringar som har velat också skapa utrymme för entreprenörskap bland ungdomar och uppmuntrat ungdomar till att starta företag och bekanta sig med företagandets villkor och sånt. Det fanns inte alls under de här årtiondena när den marxistiska och den socialistiska idébasen dominerade i högre utsträckning. Men någonting som jag kan se idag, tycker jag mig se i alla fall, det är ju kritiken mot konsumtionssamhället. Den finns väl kvar och framförallt plockats upp av miljörörelsen. Att liksom det är lite hållbart, vi har det här konsumtionssamhället. Det är flygskam och det är köttskam. Alltså det är ett fördömande av den västerländska livsstilen med att det kommer inte hålla. Ja. Det där är något som har plockats upp av miljörörelsen idag. Precis, som har funnits där hela tiden. Ja. Så att där, marxismen har inte den traditionen av att ifrågasätta egentligen den sidan av det västerländska arvet. Så att man hittar inte det i kommunistisk idébildning i någon högre utsträckning eller regimer, utan det var något som föddes på 70-tal och liknande med den höga levnadsstandard som hade uppnåtts och de miljöproblem som uppstod då, så växte kritiken av industrisamhället och konsumtionssamhället fram då. Och det har bevarats och fått ny livskraft, kan man säga, genom klimatfrågor. Absolut. Alltså fått starkare ställning idag än vad den kanske haft sedan 30-40 år tillbaka kanske. Så man kan säga att de nymarxistiska idéerna som kom på 68-rörelsen slungas fram och får ny kraft med klimatrörelsen idag. Det är en väldigt bra fråga, va? Och jag tror väl att det här marxistiska inflytandet ligger på ett mer basalt område. Jag tror att det har med att det har förts vidare från många av de som tillhörde nyvänster och studerade akademiskt på 60-talet och 70-talet blev opinionsbildare, journalister, lärare, andra viktiga yrkeskategorier där man påverkar unga människor och media. Och jag tror det är vissa saker som man förde fram och stod för som sen inte har ifrågasatts, utan som har bara förs vidare då, va? Och där tror jag synen på familjen är en sånt område, kärnfamiljen, äktenskapet mellan man och kvinna. Synen på religion också. Mm. Om vi ska ta några områden, vi har ju tagit ekonomi nu, företagande. Det har ju funnits en, som vi sa, en skepsis till småföretagandet. Ja. Men det har ju ändrats i och med 90-talet väldigt mycket. Så blir det positivt syn till småföretagande. För att jobb skapas i småföretag. Jag tror sedan 1990 fram tills nu har skapat nästan 1,5 miljon jobb. Ja. Inom bland småföretagare. Ja. Men det har ju funnits en fortsatt marknadsskepsis ändå. Ja, exakt. Det finns under ytan, absolut. Ja. Och det gäller också demokratin. Alltså vi glömmer bort det idag lite grann, men marxismen har alltid varit kritisk mot demokratin. Okay. Man har sett det som ett borgerligt påfund, någonting som aldrig ger möjlighet för folkets verkliga vilja. Då, va? Utan den kommunistiska lösningen var ju proletariatets diktatur. Ofta så har marxister, även under senare årtionden, riktat oerhört stark kritik mot, visat upp alla svagheterna i demokratiska samhällen på sociala områden, ekonomiska områden och så vidare. Utan att beröra den här frågan om demokratins roll i samhället. Det vill säga man försvarar inte demokratin, man ifrågasätter västerländska samhällen som har en relativt hög levnadsstandard, som också har en demokratisk samhällsordning. Man
kan rikta oerhört stark kritik mot dem från en marxistisk synvinkel. Och då menar jag att då i praktiken så är det ett uttryck för att man inte ser på demokratin som en styrelseform som är den bästa möjliga faktiskt i det samhälle som vi har att hantera. Vad menar de då? Ja, ofta så resonerar de som om demokratin inte hade någon betydelse, det spelar ingen roll. Man kritiserar ofta USA oerhört starkt. Amerikabilden, om man följer den i svensk media, så har den ofta varit väldigt negativ. Ungefär samma bild som har förts fram under flera årtionden. Där man målar enbart, man målar i väldigt mörka penseldrag, och man lyfter inte fram så att säga det faktum att USA faktiskt är en demokrati, att man har en konstitutionell ramverk för de beslut som fattas och så vidare. Mm. Man har inte värderat det så att säga i när man har riktat kritik mot USA eller andra västerländska samhällen. Bakgrunden till det är helt enkelt att man menar att demokratin, liksom andra delar av samhällsstruktur och kultur i ett samhälle som bygger på kapitalism eller marknadsekonomi, bara är en reflektion av klassförhållanden. Och då menar man att då har man rätt i princip att i namnet av sin kommunistiska utopi, ibland explicit, ibland så nämner man inte det, men man sätter sig på en piedestal eller position på något vis där man riktar oerhört stark kritik mot de samhällen som finns i västerlandet, i Europa och Nordamerika. Mm. Oavsett om de är demokratier eller ej så sågar man dem med fotknölarna, så att säga. Mm. Om vi talar om en marxistisk tanke som växer fram i 68-rörelsen. Många av de här människorna då kommer in på olika positioner inom kulturer, inom media, utbildningsväsendet och så vidare. De är ju 70 år idag, de kanske närmare 80 år till och med idag. De är ju väldigt, väldigt gamla. Hur kommer det sig då att en del av det här lever kvar? Alltså de som idag företräder det här var ju inte en del av studentrevolten på 60-70-talet. Det här är intressant så att säga, att det är ju så med filosofier och idéströmningar att det finns olika lager. Ofta så finns det vissa grundläggande föreställningar, väldigt basala sådana om hur människan är, människans natur, hur människan fungerar, men också hur samhället fungerar, synen på historien och liknande. Och de här grundläggande föreställningarna är det inte alltid man redogör för. Och de kan föras vidare genom att liksom utgöra perspektiv på olika händelser, ett sätt att tolka verkligheten och se på saker och ting. Och då tror jag att det har varit som så att även om journalister, även om det kommit nya generationer av journalister, ibland av lärare, socialarbetare, kulturskapare, som själva inte har en grundmurad marxistisk övertygelse, har tagit över grundläggande attityder till olika företeelser i samhället. Och det, som ytterst sett har inspirerats av marxistisk. Nu har inte du kanske studerat det här då, men hur sker den här överföringen? Talar vi om lärare på universiteten när du utbildar dig, eller talar vi om när du jobbar på SVT och du har liksom chefer som trycker åt ett visst håll, eller reportrar, eller hur sker överföringen? Jag tror att det är något som man behöver studera då. Ja. Och att det är det någon som har gjort det? Man kan säga att kyrkan, där har Johan Sundén gjort det. Ja, 68 kyrkan. Exakt. Mm. Och hur det här har förts vidare och Svante Nordin hade väl ett projekt där han gav olika studenter. Ja, så att precis, Svante Nordin och Håkan Arvidsson, Lennart Berntsson,
gjorde flera undersökningar kring arvet efter 68. Ja, precis. Han hade ett projekt där, men han gav ut olika områden. Vad då Johan Sundén fick det här med släktgårdskyrkan? Precis, så att då studerade man olika, man studerade olika områden då, hur 68, arvet efter 68 påverkade. Så att en del analyser har gjorts och jag tror att vissa perspektiv kan bli invanda så att säga om de inte utmanas. Sitter i väggarna. Ja, exakt. Om man inte får... Vi tar synen på kärnfamiljen exempelvis. Mm, mm. Om man aldrig får fram personer som försvarar kärnfamiljen och visar på de positiva följderna av kärnfamiljen eller dess positiva funktion, dess etiska motivering, som inte tar upp vad kärnfamiljen betyder för det svenska samhället, då kan man säga, då kan en marxistisk inspirerad negativ bild av kärnfamiljen föras vidare. Ganska enkelt, man vänjer sig vid att alltid skildra eller antingen vara tyst och inte skildra kärnfamiljen överhuvudtaget eller ha en kritisk negativt perspektiv. Och likadant på äktenskapet mellan man och kvinna. Ja. Då har man liksom, den ursprungliga marxistiska uppfattningen var att det här var bara borgerliga konstruktioner. Det var borgerliga institutioner som skulle försvinna. Och beror det här då på att man går in väldigt mycket i kulturvärlden, alltså i det där idéerna produceras, utbildningsväsendet, filmskapandet, teatern, journalistiken och så vidare. Så att liksom jag tror att de här idéproduktionsinstitutionerna, där kanaliseras det här igenom. Exakt. Ja. Och att man då har, det här var en idébakgrund som fick ett starkt genomslag under några årtionden. Bas upp av personer som var inflytelserika och sen utmanades inte detta i offentligheten tillräckligt kraftfullt. Därför lever det vidare. Därför lever det vidare. Man kan säga när det gäller... Så man sätter en boll i rullning och bollen bara fortsätter rulla av sig själv. Man skildrar liknande företeelser på basis av hur andra har skildrat det. Inte på basis av hur det faktiskt är och fungerar. Och inte utifrån samtal och debatt, utan man för vidare ett sätt att se som man har fått från som har gått före. Just det, jag tänker väldigt mycket på exempelvis filmvärlden, att man alltid problematiserar familjen. Exakt. Alltså det finns en upplösande order hela tiden i den här 68-rörelsen. Man ska problematisera kyrkan, man ska problematisera företagande. Ja. Man ska alltid problematisera utan egentligen komma med något annat alternativ. Utan det är en upplösande... Ja. Exakt. Som tanke. Exakt, en väldigt destruktiv kritik. Ja. Alltså man kan lyfta fram väldigt dåliga exempel på allting i princip och sen så generaliserar man utifrån det. Man studerar inte riktigt vad är det generella mönstret, hur ser det i allmänhet ut. Utan man lyfter fram destruktiva exempel och så låter man det bli utgångspunkten för en generell kritik. Och man har inget alternativ heller som man visar upp då. Och bakgrunden till det är ju helt enkelt att den kommunistiska utopin finns som en slags legitimerande, inspirerande faktor då, va? Men den för man inte fram alltid. Resultatet blir ju att man bidrar till väldigt mycket nedbrytande och den här utopin realiseras aldrig. Det blir aldrig någon verklighet av den. Och man missar också att undersöka hur saker och ting faktiskt fungerar. Att kärnfamiljen är fortsatt otroligt viktig för den stora gruppen av människor som bor i vårt land. Och äktenskapet mellan man och kvinna är också otroligt viktigt för det stora flertalet svenskar. Och varför kan man inte skildra det på ett positivt sätt? Varför kan man inte intressera sig för hur det kan fungera på ett bra sätt? Just det. Jag har inte sett så många filmer, jag har inte sett så många draman och analyser, kulturella analyser etc. av varför det är som så att de flesta lever faktiskt i äktenskap och av någon form i alla fall och i kärnfamiljer och så vidare. Det är som att, som du håller med om det här, men det är som att bränslet är kritik hela tiden. Ja, exakt. Av
det som har funnits, eftersom det är en borgerlig idé, om vi talar om familjen, eller vi talar om kyrkan, eller vi talar om traditioner. Nu var det ju nyligen här en kröning här i London som var ju fantastiskt, tycker jag. Det var fantastiskt att se något som var över 1000 år gammalt. Det är alltid en kritik emot det här. Däremot, om man ska försköna någonting, upphöja någonting, då är det alltid det udda, det annorlunda, det som väldigt, väldigt få håller på med, det som många människor tycker är bisarrt. Det förskönar man, det gör man någonting vackert kring. Exakt. Det som de stora flertal tycker är vackert, det försöker man smutsa ner. Exakt. Man försöker bryta ner det bestående då, va? Vad den handlar om. Och varför gör man det? Alltså, på något vis i bakgrunden så finns den här kommunistiska utopin som aldrig kan realiseras och aldrig blir någonting av, naturligtvis. Och man har inte problematiserat sina egna utgångspunkter då, va? Alltså, man borde ju problematisera den kommunistiska utopin då, om den är en inspirationskälla till all den här kritiken. Men det gör man inte då. Men är inte det här grundtanken att det gamla måste bort för att det nya ska fram? Så därför måste man alltid kritisera det som har varit. Och medan konservativa säger att det som har varit har ju visat sig fungera. Medan det nya är oprövat. Medan här då är det nya oprövade som måste vara det vackra. Det märkliga här är att man riktar våldsam kritik mot det samhälle som har vuxit fram under århundraden, traditioner, synsätt, förhållningssätt, som har skapat ett välfungerande samhälle i vårt land med få motsvarigheter i världen. Vi är ett väldigt privilegierat land, nation och stat, på många samhällen, på många sätt och vis. Och många människor flyr faktiskt till Europa och till Sverige, därför att man ser ett hopp här, man ser möjligheter här. Samtidigt så har vi under årtionden matas med väldigt, väldigt negativa perspektiv och synsätt på det som har bidragit till att bygga upp vårt samhälle. Det är en märklig paradox. Är det här nymarxismen, den här marxista glasögonen, är det den också som gör att det finns så mycket självhat emot Sverige, mot den svenska historien, mot den svenska kulturen? Upphöjandet av det nya, det annorlunda, det som liksom en antitesen till det vi är. Är det här också den marxistiska influensen som vi ser idag, som lever kvar? Jag tror att det ligger mycket i det. Alltså, allting som majoriteten uppfattar som vackert eller gott eller rätt, det som på något vis har med ett samhälle som inte är besläktat med det kommunistiska, marxistiska eller socialistiska, det strävar man hela tiden efter att bryta ner, alltså, och kritisera, anlägga hela tiden väldigt negativa perspektiv på. Och det här nedbrytandet då, effekten blir ju negativ om det här håller på, så att säga. Då börjar det här sätta sig negativa attityder kring de här företeelserna. Man försvagar dem på sikt, de här institutionerna. Men man har inte något att sätta istället. Mm, just det. Så man egentligen kan man ju säga, om man ska hårdra lite, genom att repetera den här negativa bilden vi har, så skapar man egentligen, man hetsar ju på ett sätt och skapar ett hat. Men jag vet inte, om vi tar det här med religion till exempel, så är det ju, hur kommer det sig att man är så negativ till kristendom, men man är väldigt positiv till islam? Ja, exakt. Det är också en intressant fråga, och det får sin förklaring i den marxistiska imperialismteorin, och kan säga den marxism-leninistiska imperialismteorin, som tillämpade marxismen på det internationella systemet, och menade att västvärldens kapitalistiska ekonomier sög ut resten av världen. Och resultatet av det skulle så småningom bli då en slags internationellt klasskrig då, eller våldsamma motsättningar mellan den fattiga världen och den rika världen, där den fattiga världen skulle ta makten så småningom. Den fattiga världen var hela tiden den förtryckta världen. Mm. Och fattigdomen hade med väst att göra, väst ekonomiska system att göra. Men det är inte också det här med liksom den maximala... Så då blev helt enkelt uttrycken för de här
folkens kultur också, någonting sakrosankt så att säga. Mm, heligt. Ja, exakt. Alltså, då fick man inte kritisera det, va? Utan det här var någonting som man inte skulle kritisera. Då spädde man på sitt förtryck. Exakt. Va? Ja. Och sen tror jag också... Det här kan man diskutera fram och tillbaka och titta på historiskt, men det skapade synteser också av islam och socialism. Det finns islamistiska ideologer som har skapat fullskaliga synteser av islam och socialistisk ideologi. Baathpartierna har vi ju. Ja, och vi har, och sen har vi muslimska brödraskapet och så vidare. Och då har det funnits gemensamma ideologiska nämnare mellan den här typen av islam och socialistiska partier. Kanske inte alltid marxistiska, men en allmän socialism, där har man hittat beröringspunkter. Så att det tror jag är bakgrundsfaktorer då. Man ser på den här typen av politiskt radikal islam som en slags bundsförvant mot västerlandets demokratiska marknadsekonomier som förtrycker resten av världen. Jag tänker på en sak som Marx talar tidigt om. Han talar om alienationen och alienationens kraft. Ja. Och vi ser ju då att proletariatet är ju alienerade på olika sätt. Och vi har ju nya då alienerade grupper. Vi har ju nämnt Herbert Marcuse då, som menar ju att just de alienerade är de som driver revolutionen. Det är de etniska minoriteterna, det är de sexuella minoriteterna. Det här måste ju också vara ett arv, det här marxistiska arvet, att hela tiden leta efter de alienerade, att de är spjutspetsen i samhällsförändringen, att skapa progression, exactly, skapa framgång. Därför man behöver liksom, vad ska jag säga, vårda de här grupperna. De är spjutspetsarna för samhällsförändringen. Ja. Bokstavligen säger han det. Och att det vi ser idag är det här marxistiska synen som lever kvar idag, att alla former av alienerade grupper är egentligen samhällsförändrande krafterna. Ja, exakt. Mm. Så att det finns, det här marxistiska inflytet tror jag ligger kvar på olika sätt. Den allmänna religionsfientlighet som finns i den svenska offentligheten, det tror jag har ett marxistiskt arv. I offentligheten ofta förekommande negativa attityden till kärnfamiljen, till äktenskapet mellan man och kvinna, det tror jag är ett marxistiskt arv. Men jag tror också allmän traditionsfientlighet och, som du säger här också, synen på minoritetsgrupper som kan beskrivas som förtryckta. De ser man som bundsförvanter eller som verktyg i en samhällsförändring. Så hela, så att säga, Pride-rörelsen, varför man omhuldar dem, det antirasistiska, man talar om rasistiska strukturer i Sverige, vilket jag tycker är väldigt märkligt eftersom vi har tagit emot miljoner människor i det här landet och gett dem enorma möjligheter. Att det är inte en praktisk fråga så mycket som det är en ideologisk och revolutionär fråga. Exakt. Det finns exempel på i Sverige, men också i andra länder, hur kommunismens fall följdes av en nyorientering av marxistiskt tänkande. Där man lämnade den öppna kritiken av kapitalismen och marknadsekonomin som roten till alla typer av samhällsproblem. Och istället så börjar man fokusera på de här andra gruppernas levnadsvillkor då. Kopplade det till marxistisk teoribildning, så kallad postkolonial teoribildning också. Man ser på det västerländska samhället med dess marknadsekonomi, dess demokrati, olika strukturer som finns, som någonting som har tryckt ner olika grupper. Istället för att då se det västerländska systemet som ett system som skapar möjligheter för individer att förändra sin livssituation och få förbättrade levnadsvillkor, så har man sett på det som något förtryckande istället. Just det. Någonting annat som då kommer idag om man sätter människor in i grupper, det måste ju vara det här att det personliga ansvaret är inte viktigt. Nej. Utan det är en grupptillhörighet. Ja. Är det här också varför man också har varit så slapp kring rättsväsendet? Ja, absolut. Gärningsmännen
är offer, för de tillhör en socioekonomisk grupp som då på grund av sina socioekonomiska förutsättningar inte kan göra bättre än så här. De är nästan liksom förutbestämda att agera på det här sättet, därför att har det så dåligt. Ja, absolut. Så att, jag tror att när vi kommer in på kriminalpolitik, rättspolitik och debatt och diskussioner kring det, så är det väldigt lätt att se det här marxistiska inflytandet. Ja. Och att det personliga ansvaret är något som inte anspelar någon större roll i debatt och diskussion, utan på vissa specifika områden. När man talar om hur ska man kunna förebygga kriminalitet och i utsatta orter och så vidare. Ja, då är det socioekonomiska faktorer som man ska satsa mera på olika typer av kommunala, statliga pengar ska användas för sociala satsningar. Alltså skapa en bättre miljö. Man tar inte upp frågor som har exempelvis med familjebildning och äktenskap. Och vilken roll kan sociala gemenskaper spela? Civilsamhällen, fredliga, icke-kriminella nätverk spela för personlighetsutveckling, karaktärsdaning? Vilken roll kan familjen spela, fungerande familjer och äktenskap spela för en samhällsutveckling där individer inte blir kriminella? Så att det tycker jag är ett typexempel då på ett marxistiskt inflytande då i debatt och diskussion och politik också. Det att man hela tiden och sen har det kommit till reaktion mot det, men det har funnits en lång trend och vi kan se återverkningar av det fortfarande, där man aldrig vill beröra då gärningsmännens personliga ansvar och hur man kan så att säga att man behöver jobba med faktorer som bidrar till att stärka ansvarskänsla. Moraliska, hur kan man få en bättre personlig moraliskt ansvarstagande i ett samhälle? Men det måste ju vara orelevant. Ja, exakt. I marxistisk syn. Exakt. Den enskilda människan är ju egentligen orelevant. Allting handlar om strukturerna. Exakt. Va? Klasstillhörigheten, exakt. Grupptillhörigheten. Ja. Om man tänker sig att enskilda människan är obetydelsefull. Individer kan inte förändras om inte liksom hela samhället förändras. Så att få en revolution ytterst sett, va? Och nu har liksom det marxistiska revolutionära tänkandet försvunnit, men man har kvar på något vis den här tron på att det är yttre strukturer som måste förändras om människan ska kunna ta ett moraliskt ansvar. Nu har vi ju haft det här nymarxismen, eller vad jag ska kalla det, för 68-rörelsen då. Det är 50 år sedan den började. Hur mycket tycker du att präglat samhälle? Du har ju de här 68-barnen och deras barnbarn. Ja. Men man kan ju också tycka att borgerligheten är ganska liksom präglad också. Att de har liksom adapterat undermedvetet en del av de här tankarna också. Ja, jag tror det. Och i kyrkan har det också fått inflytande då, inte minst Svenska kyrkan. Och allt det där är värt att undersöka mer i detalj, så att här kan vi lägga fram hypoteser och diskutera fram och tillbaka och fundera över. Det finns ju beröringspunkter mellan marxism och liberalism och sånt är intressant att studera. När den liberala idéer och den här typen av nymarxistiska idéer förenas eller befruktar varandra, så då förstärks naturligtvis de trender som sattes igång en gång. Negativa synen på religion, på kristen tro, där finns det ju beröringspunkter mellan en del typ av sekulär liberalism, som var vanlig i Sverige, i offentligheten i alla fall, och marxistiska idéer. Vi talade tidigare om, du och jag, om när det politiskt korrekta verkligen börjar i Sverige. Yeah. Vi har gjort ett program om enhetssamhället, sändare senare. Men du menar ju att en som verkligen går i bräschen för det politiskt korrekta i Sverige är Per Ahlmark. Ja, precis. Vilket är väldigt märkligt, för han är ju verkligen en liberal person och absolut. Stod väldigt starkt emot vänsterdiktatur. Han skrev ju ett par böcker, Vänster och tyranniet och Det öppna såret. Exakt. Och verkligen bröt en del av
68-rörelsens förhärligande av dessa förtryckande regimer som han hade tidigare då upphöjt. Ja. Men du menar att han också öppnade vägen för det politiskt korrekta i Sverige? Ja, absolut. Kan du förklara det? Ja, det här marxistiska inflytandet som vi har diskuterat nu har ju inte varit alenarådande, men har funnits och haft inflytande genom den här generationen som vi beskrev och deras roller i olika opinionsbildande institutioner och offentliga inrättningar av olika slag. Men de har ju inte varit alenarådande på något vis. Men de här, just de marxistiska idéer som innebar kritik av demokratin, en öppenhet för kommunistiska diktaturer, ett väldigt starkt avståndstagande från marknadsekonomi och kritik av det. Det är någonting som försvagas efter 1990 med kommunismens fall. Och jag kan säga att Per Ahlmark gjorde en fantastisk insats i att demaskera det här, att avslöja detta inflytande i socialdemokratin och också på borgerliga tidningar. Han skrev om Olof Lagercrantz bland annat, som var liberal men blev en beundrare av kommunistiska regimer och samhällen. Han kritiserar Olof Palme för att han flörtade med kommunistiska regimer väldigt öppet och visade på att socialdemokratin varit väldigt släpphänt när det gäller demokratin. Man har inte hållit slag i vakt vid demokratin i olika situationer. Så att det är naturligtvis en viktig opinionsbildningsinsats som han gjorde, och historia. Han diskuterade debatter och idébildning i Sverige under 70, 80, början av 90-tal. Samtidigt så kan man säga att han bidrar till att skapa en ny, smalare, liberal överideologi, skulle jag vilja säga, som har dominerat under följande årtionden. Och där demokrati, marknadsekonomi, tilltro till internationella institutioner har varit överordnade värden. Och det här är någonting som den här marxistiska inflytandet har varit tvunget att relatera till och anpassa sig till. Så att slutet på 90-talet, början av 2000-talet så kommer det här politiskt korrekta och blir allt tydligare. Och vad som sedan har skett, det är att en del av de här marxistiska idéerna, inte minst fokuset på olika typer av minoritetsgrupper då, och den liberala överideologin mer och mer har kommit att förenas. Man har hittat gemensamma nämnare, så att säga. Men hur kan just Per Ahlmark var den som banade vägen på korrekt? Jag förstår inte. Han var ju väldigt frän i sin kritik. Han var jätteduktig på att argumentera. Exakt. Men han ifrågasatte väldigt starkt meningsmotståndare både till höger och vänster. Du menar att han var så kategorisk? Han var oerhört kategorisk. Så kan man säga att han... jag tycker att han var jätteviktig och jättebra. Samtidigt så skapade han en förutsättning för framväxten av ett nytt ideologiskt paradigm som sen har vuxit och blivit bredare och mer dominerande. Så att jag tror att han spelar en roll där, men sen har andra faktorer bidragit, så att säga. Ja, det var inte hans intention. Han skapade ett liberalt paradigm. Vad han vill göra det på något vis är att exponera ett marxistiskt inflytande. Ja. Och samtidigt så uttryckte han en oerhört många gånger kategorisk kritik av konservativa också. Konservativa som accepterade det demokratiska styrelseskicket. Kanske inte lika entusiastiskt som han, men som var demokrater. Han skapar grunden för en slags liberal överideologi där. Genom sin kategoriska hållning då. Och jag tror att den var välbehövlig då, men i slutändan, när man tittar på utvecklingen framöver, så tror jag att han har bidragit då till att vi har fått en inriktning på ren lära. Vi talade ju om det i
vårt program om enhetssamhället, det svenska enhetssamhället, att det finns på något vis en svensk tradition där det här med ren lära, att stå för en viss ideologi som är officiellt sanktionerad, har djupa svenska historiska traditioner, och på något vis så har vi fått en ny sån ren lära under 2000-talet som är en syntes av inflytande både från liberalism och också från han genom sin fränhet så smalade han av vägen, menar du? Vägen blev mer smal för vad man kunde tycka för vad det som var okej. Exakt, man kväver debatten, kan man säga. För man kan tycka att idag tycker jag att liberalerna är ganska illiberala faktiskt. Det är liksom liberalernas idéer bara som gäller. Och de, liksom, de är inte så frihetliga som de var tidigare. Nej, utan man diskuterar mindre sakfrågor då. Ja. Utan det viktiga är att få kväsa motståndare att acceptera vissa idéer då. Eller företeelser. Vi hade den här partiledardebatten här nyss om drag queens där Jimmy Åkesson uttryckte reservation och kritik av detta, och då fick han som replik från den liberala partiledaren: varför är du så nervös? Det är ju inget sakargument. Tycker man att drag queens är väldigt bra, då ska man ju argumentera i sakfrågan då, varför man tycker kommunala skattepengar ska gå till det. Då kan man ha en saklig debatt om det, men här så ifrågasatte man då den nämnde partiledarens personliga egenskaper. Istället för att eller tillfälliga humör. Eller? Ja, exakt. Ja. Alltså man försöker diskreditera en motståndare för att han ställer frågor och kritiserar någonting istället för att bemöta kritiken på ett sakligt sätt. Och då tycker jag att då har vi på något vis ett paradigm, en överideologi, en politisk korrekthet som inte tillåter kritiska frågor då, va? Jag blandar. Där liberalismen spelar en roll, och det är en paradox, därför att liberalerna historiskt sett, inklusive Per Ahlmark, har ju varit oerhört starka företrädare för att försvara yttrandefriheten. Ja, det jag tycker är väldigt märkligt ibland är när jag ser liberala företrädare, det som är i politiken, det som inte ens kvar i politiken, har en oerhört aggressiv ton när de debatterar. Ja. De har en aggressiv ton på Twitter. Ibland är lika liksom hänsynslösa eller liksom inte har tillåter andra människor avvikande åsikter. Ja. Väldigt rabiata. Ja. Vilket förvånar mig. De borde ju vara liberala, men de känns oerhört illiberala. Är det, menar du, är det ett arv då av Per Ahlmark? Alltså, det är säkert ett arv av olika saker. Ja. Men jag tror att han var med och började en trend, va? Ja. Där man kommer att brännmärka motståndare för deras åsikter. Och ibland så är det ju viktigt att exponera åsikter. Men man måste ju vara saklig. Om en person företräder en viss saklig ståndpunkt i en politisk fråga, så bör man ju diskutera den sakfrågan, inte riskerligt försöka skandalisera den personen då genom att ljuga om den säga elaka saker om dess personens egenskaper eller något sånt. Som liberal, klassisk liberal, så bör man ju vara intresserad av att ha en saklig öppen diskussion, så att säga, tro på diskussionens roll. Mm. Men där tycker jag att vi har sett en annan utveckling bland liberaler, inte minst när man har ifrågasatt då den typ av sexualetik, syn på sexuella minoriteter som har Pride-rörelsen har representerat och som har fått ett starkt inflytande i Sverige. Ifrågasätter man det, då vill liberaler inte gärna diskutera sakfrågorna, utan då kommer man med personangrepp eller allt möjligt. Abortfrågan eller vad som helst. Ja, abortfrågan är en sån fråga. Och då kan man säga att nymarxismen har vurmat för små minoritetsgrupper av olika slag som man har sett som verktyg för samhällsförändring. De har varit förtryckta grupper som har varit alienerade, och därför så ska man använda sig av dem eller samverka med dem för att underminera det borgerliga samhället. Liberalers syn på sexuell frigörelse, deras politiska uppfattning i frågor som har sexualetisk bakgrund har tenderat att sammanfalla med då nymarxismens syn på minoriteter, inte minst sexuella minoriteter. Och där tycker jag det finns en sammansmältning då. Man kan säkert se det när det gäller en del andra frågor också. Mm.
Så marxisterna har fått en ny förvandling sedan 90-talet framåt? Eller? Ja, exakt. Och har fått också en ny kraft. Exakt, och det blir en slags nytt paradigm som man försöker etablera. En ny ortodoxi eller korrekthet. Då, som och så skapa ett enhetssamhälle. Ja, exakt. Jag tycker att det finns sådana tendenser. Mm. Alltså när man inte längre är villig att diskutera sakfråga, föra fram argument, lyssna till motståndaren, bemöta det. Utan man kommer med andra typer av diskrediterande, skandaliserande argument. Vad är det som är på väg att hända då? Mm. Tack så mycket. Vi började med marxismen, slutade med liberalismen här. Inte liberalismen, för det är en idé, utan vi talar om liberaler i Sverige. Men tack så mycket, Torbjörn Aronsson. Det här är en intressant fråga att tala om, hur marxismen har påverkat Sverige från 68-rörelsen och framåt. Och vi kommer säkert återkomma till det. Tack så mycket, Torbjörn. Tack. Och tack till er som har lyssnat. Och dela gärna med dig på sociala medier det här programmet. Och välkommen åter nästa lördag.